Mycket censur tror ni blir på det här då? Jag skriver alltså. Vi kanske ska hälsa folk välkomna. Ja. Hej! Välkomna hej, hej. Till vårt Lucia-tåg. Välkomna. Välkomna! Det är 11 nätter före jul, då mörkret står som tätast står. Då vandrar Sankta Lucia omkring med en krona av ljus om sitt hår. Det jag önskar er lycka och glädje stor och all helgens ljusa frid. Och jag bådar den sol som för världen uppgår den signade juletid. Så duktig. Så fin. Ja. Mycket inlevelse. Jag gråter nästan. Okej, men då börjar vi gå då. Ja. Okej, lystring. När första ljuset brinner står julen stör på glänt och alla människor glädjas att få fira advent. När andra ljuset brinner, då är Lucia här. Hon bjuder oss på kaffe och bud om julen bär.
När det tredje ljuset brinner vid juleklappar syr. Och alla bakar kakor och har ett väldigt styr. När fjärde ljuset brinner, vi hämtar julegran och alla människor räknar dan före dan före doppardan.